Hej och välkommen till En gravid mans bekännelser. Roger heter jag, om ni inte redan vet det. Men alltså står det där uppe. Roger Gillros. Wow. Liten life update. Vi har flyttat ut från stan i Oslo. Och blivit bönder. Vi bor nu cirka 20 minuter från Oslo centrum mot Gardermoen. Det är ett område som heter Kjesmo. Eller rätt efter Kjesmo, om man då ska vara noga på detaljerna. På Värdefjället bor vi på. Så det är en liten topp rätt utanför Oslo. Så det är extremt fin utsikt här, man hade tittat på det hållet då. Och det är ett radhus på nästan 100 kvadratmeter. Tre sovrum, två bad, två balkonger, garage, fantastisk grej när man har bil i Norge och Oslo. Man har egen landningsport, vi kör ju elbil såklart, det gäller att värna om naturen. Och så är det billigt här i Norge då. Det är livet just nu, tvättmaskin, grill. Nu ska vi handla grill och då är frågan om man ska vara en riktig man och köpa Weber eller man ska vara en ekonomisk människa och köpa billigare och byta varannat år. Weber. We go Weber. Ja, jag tror vi blir Weber. Ja, det blir Weber. Vi har köpt soffa också. Jag är inte helt ny med soffan men den börjar ta sig då. Sist vi snackade så pratade vi om cravings och vi pratade om hur det var och Julan har fortfarande inte fått några cravings då. Men hon mår jävligt mycket bättre. Hela den här spygrejen med hon då spydde 10-15 gånger om dagen i 6 veckor och jag sprang runt som en butler som är min förbannade uppgift i det skedet i graviditeten då. Och så det gick så långt så hon faktiskt kraschade 8 kilo totalt. Nu vägde hon 66 när hon startade. Hon var nere på 58 kilo. Och vi var tvungna att besöka sjukhus där hon blev inlagd i 2,5 dag. Och gick på dropp där hon fick i sig salter och elektrolyter och grejer för att stabilisera kroppen så hon kunde ta upp den mat hon behöver då. Och det var en riktig tuff period som jag kanske har varit lite nonchalant mot. Man har hört det här jävla morning sickness och spy och de mår dåligt och men en mans förkylning, det är tuffa grejer. Men det är också fucking bullshit. Jag tror fan inte någon jävla man i världen har haft en förkylning som kan jämföra sig med den period som Julla hade nu. I 5-6-7 veckors tid. Om de har haft det så tycker jag jävligt synd om er där ute. Så jag ska inte klandra om ni har haft sån förkylning då. Men boys, det här med graviditetsillamående och hela det packet som är i olika nivåer då. Vissa har det hur bra som helst och vissa har lite och vissa har kort period, vissa har längre period, vissa har hela graviditeten då. 9 fucking månader och är no bullshit puking. Och det är fan lite kul då. Du kan inte dricka vatten, äta, röra dig utan att du spyr. Det är inte såhär, det är, du vet, spyr som att jag vet inte, jag kan inte jämföra med någonting. Det var en bizarr period i mitt liv och i vårt liv och i vår graviditet. Och någonting som ni alla där ute som får jobba med att bli gravida eller är gravida eller ska bli gravida eller ha en tjej som ska bli gravid. Att ni måste vara beredda på att det kan bli jobbigt då. Men som alla andra säger är ju, det är ju ett rätt bra belöning när allt det här är över då. Du får ju förhoppningsvis inte frisk av ett barn som du kan älska och kommer att älska dig tillbaka. Så det är väl värt det.
Och jag tror att det är värt, och det är jag i Jylland väldigt enig om att det är värt slitet. Och därför håller vi oss positiva. Som vi har gjort under hela perioden. Även om det var svårt ibland. Men nu mår hon bra. Hon har gainat 3 kilo från de 8 hon gick ner. Hon mår bra, hon börjar träna lite grann. Hon börjar få lite kontroll på kroppen här och börjar bli riktigt taggad på att känna sig stark nog för att gå tillbaka till jobb då. Och, som hon verkligen vill. Och det är jättebra. Och, vi är nu i vecka 18 plus 5. Det är 18 veckor och vi har gått förbi vecka 18 och är inne på vecka 18 plus 5 dagar då. Och jättespännande. Det börjar synas en liten bula på magen. Och det är lite spännande. Inte alltid. Hon har ju fortfarande sixpack så hon är ju fortfarande way more fit than me. Men jag jobbar på det. Det vet ni om. Springer som fan ut på det. Backen här ute. Det, och jag lovade när vi snackade sist att jag skulle in på ett område som är jävligt tufft. Ett område som jag trodde jag var förberedd på. Ett område som kanske inte är så omtalat och inte alla som inte vill prata om det. Och det har jag fucking full förståelse för. För att det är inte alla som människor som är villiga att dela med sig av sina svaga stunder eller känslomässiga stunder. Då. Stunder där du inte har kontroll över dina känslor över någonting som inte du kan kontrollera. Och det vi pratar om är ju då det där förbjudna ordet missfall. Missfall är ju någonting som är inte så jävla kul att prata om då. Men det är någonting som jag tycker fler borde prata om. Jag kan ju anse mig själv som jävligt förberedd på vad missfall innebär. Ordet missfall har funnits i mitt liv i många år. Både från min egen familj, där familjemedlemmar som har jobbat hårt med den sidan och även vänner som vi har pratat om och många av mina vänner som har berättat för mig om missfall och nära vänner. Och, så jag var jävligt förberedd på det här med att risken för missfall är väldigt stor. Det är mycket, mycket mer vanligt än man tror. Och jag och Julia hade en inställning på att missfall är något som kan hända. Vi har haft 2 missfall för bebis här, som nu. Första missfallet var väl lite... han är inte riktigt med förrän det var över då. Vi beräknade på det var i vecka 5-ish. Och där vi precis fått reda på att jag tror att du kanske är gravid. Vi tror att vi är gravida. Du, Roger, jag tror att jag kanske är. Och så fick hon missfall. Så det var precis i det där skedet man inte hann fatta någonting. Så det var, man hann inte se någonting. Man hann inte riktigt mer än att man... att det var över rätt så snabbt då. Och rätt så smärtfritt. Så det var väl inga konstigheter det då. Och vi förberedde oss på att fortsätta jobba. Vi hade ju en dröm om att kanske, eller vi hade ju mål. Eller. Jag har ju alltid lite så här, vad man önskar. Det var ju att kanske få ett sommarbarn, det blir lite enklare. Och därför så bestämde vi oss för att bara pang på rödbetan igen, köta på. Så fort det fanns en chans så skulle vi dundra på igen då. Och göra ett nytt försök. Och det gjorde vi. And Roggan han levererade. Grabbarna de fungerade. Och vi, Julia blev ju gravid igen. Och det var precis innan jag åkte till London för Strength in Depth. Så, och vi fick tidigt reda på att Julia var gravid. Och visste detta redan vid vecka... 6-7, vi hade kollat oss. Och vi bestämde lite då att inte prata så mycket om graviditeten till någon. Vi berättade för knappt någon. Kanske 2 personer, 3 personer. Camilla, Thomas tror jag var de som fick reda på.
Vi är väldigt försiktiga på att prata och vi ändrar inte vårt liv mer än att Julian inte gick och drack alkohol någon gång. Eller vi, det var mer än det så gjorde vi ingen större förändring. För att vi ville hellre vänta. Och vi pratade inte om vad vi skulle handla in. Vi pratade inte om namn. Vi var väldigt chill för att vi ville inte bygga ut någonting. Och när det då finns en chans att missfalla är någonting som kan hända igen då. Och vi veckorna gick och Julia var lite så halvdålig på morgonen ibland och brösten började växa lite grann, ingenting så inne på magen. Och det börjar närma sig jul och vi börjar närma sig de här magiska 12 veckorna. 12 veckor är väl det som man ish säger att då är det safe att börja berätta. Eller det är över den perioden av procenten för att inte ska bli ett missfall ökar rätt kraftigt. Och på julafton var det vi beräknade på cirka 11,5 veckor någonstans där. Och vi hade då bestämt att på julafton så berättar vi för familjen som en julklapp. Att vi går vidare och vi ska få barn och de ska bli moster, faster, onkel och mormor, morfar och farmor, farfar och hela packet. Och det skulle vara superkul. Och vi börjar lätta på den där grejen att nu kan vi prata om det här och vi kanske ska börja tänka på namn. Och det började mullra det här, fuck, vi är gravida. Och vi ska få barn, vi börjar tänka på det. Men för att lite grann säkerställa att vi är gravida, för vi hade inte varit hos någon läkare. Att allting stod rätt till. Så bestämde vi för att göra ett tidigt ultraljud. Och så där man kan se så allting står rätt till och hela packet. Och jag var Mr. Cool. Tyckte det skulle bli kul och intressant och nyfiken. Och wow, vi ska gå på ultraljud. Jag har aldrig varit på ett ultraljud. Never, never. Och var inte riktigt beredd på eller visste vad egentligen vad fan jag gav mig in på. Och vad det betyder och vad man ska få se och vad de säger eller hur de gör det. Jag trodde man hade utredat att man hade sådana som en gelé på magen och så kollar man och så ser man det som en röntgenisch. Men Julan berättade att de skulle köra upp en stav upp i fiffin då. Och på det sättet kan man då kolla graviditeten utredd i så tidigt skede. För att i så tidigt skede när babyn är typ så 14 millimeter. Ja, när den är så pass liten så går det inte att se allting med ultraljud på utsidan. Så därför så gör man då vaginalt ultraljud. Så att, det är fint då. Vi bestämde för oss att dra ner så här lite spontant då till en tidigt ultraljud. Där vi skulle... Där vi skulle då göra det här ultraljudet när man skulle få se om allting stod rätt till och att hon var gravid. Så. Och vi bokade en tid nere i stan på sån här klinik, drop-in klinik. Finns massvis med sådana, det är en stor business förmodligen. Kostar 1500 spänn för 10 minuter. Så det är bra business det, om man räknar på timpris. Får stoppa in en stav i fiffin och checka om allting stod rätt till. Lätt värt pengarna, så no bullshit där då. Jag hade gjort det varje dag om jag hade haft råd. Det är skithäftigt. Cool som fan som jag var i mina nerver och mina känslor var on point. Jag är förberedd, jag är man. Det finns risk att det är ett missfall. Missfall är inget konstigt, missfall är vanligt. Missfall händer hela tiden. Får vi missfall så smilar vi och går vidare. Försöker igen. Det var det som lite grann som cirkulerar mitt huvud hela tiden. Att de människor jag har berättat för att vi var gravida
Så hade jag sagt det tidigt skede. Finns risk för missfall. Missfall? Vadå missfall? Nej, men, jo, men det är vanligt. Jag berättade det då. För det blev fler och fler människor som jag hade berättat för. Det är svårt att hålla käften för mig då. Ni som känner mig vet att jag pratar väldigt mycket. Och att titta på informationen på att Julan är gravid. Och inte lär att berätta det. Som en pratpelle som jag är. Det är ju mardröm. Så det läckte lite här och där. Och, men var väldigt tydlig och väldigt viktigt och var väldigt noga med att berätta för folk att det är tidigt, det finns fortfarande risk. Och 70-80% av alla man berättar för blir ju helt förskräckta när man nämner det här ordet missfall. Och tror att det är något som är väldigt ovanligt som det inte är. Och jag som hade stenkoll på mina känslor, mina nerver och kunde att det här visste att missfall är någonting som kan hända och att nu när vi gör det här ultraljudet så kan det ju komma fram att att det inte står rätt till. Så jag var ju den inställningen jag hade när jag gick in på det där tidiga ultraljudet hos kliniken är i Oslo centrum. 3-5 dagar innan julafton, whatever, I don't know, exakt faktiskt. Och fulla förväntningar och så här så gick vi in på kliniken, jag och Julan. Vi träffade den här kvinnan som skulle göra det här till oss. Och det gick jävligt fort då. Jag fattar ingenting. Vi kom in där och bara hej, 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 Julia, Julia, Roger här. High five. God stämning. Ja, ni ska ha lite, ni är gravida. Ja, vi är gravida och vi tror vi är gravida. Eller, ja. Och vilken vecka tror ni att ni är i? Vi tror vi är i vecka 11 plus. Hon bara okej, okay, och så 2-3 frågor till om sista menstruationen och sådana grejer. Och så var det bara Julia, strip, sa hon. Nej då, hon sa att hon kunde gå och byta om det. Så skulle hon upp i den här jävla tortyrstolen som det ser ut som. Nej, helt. Jag förstår varför jag inte pratar så gott om den där stolen. Men den ser ju helt crazy ut. Och det kan inte ens så jävla kul att sitta där och fläka ut sig kanske. Till främmande människor som man aldrig träffat innan. Tänk själv, ligga där och så jag checkar ballsen till helt främmande människor. Och så bara, hallå ja. Inte så jävla kul då. Jag satte mig på sidan då för jag tyckte jag vill inte sitta där i... Inte var jag inte emot det, men tyckte det kanske inte var läge. Så jag nådde mig med en plasmaskärm som var typ så här 55-tums Super HD hit och dit. Och hon bara, från att vi satt där påklädda och sagt hej till att Julia satt där naken med en stav upp i fiffin. Och TV-skärmen där och allt det där handlar vi snackar om 60 sekunder kändes det som. Det kändes som 5, men det var förmodligen 60 sekunder, kanske 1,5 minut. Och jag var ju fortfarande där att lite grann att visste inte vad som skulle hända. Och jag bara satt där som en liten 5-årig pojke och het jolo i huvudet, fattade ingenting. Och bara 2 sekunder senare efter hon och bara, ja då testar, kollar vi. Så kommer det upp en 55-tums plasma med så här stor bebis på skärmen. Och du vet, nu snackar vi vecka 11, babyn är 14 mm. Men på tv-skärmen där, rätt vid sidan av mig, rätt framför mig, rätt i mitt ansikte så var det en bebis som var större än de flesta som föder då. Och du såg huvud och händer och fötter och hela paketet. Och det är helt insane situation,
situation som uppstår. Du vet, du sitter där som en person som aldrig haft ett barn då, alla som bebis, alla varit med på detta, alla varit med på detta, och så här plötsligt så, så är det ditt barn. Från att du, Julia, var gravid, hon har en liten grabb i magen som kanske ska bli grabb, kanske ska bli ett barn. Men du är inte där i dina tankar. Jag var inte det. Till ett fakta in your face big time. Där så var det en bebis. Barn. Från att det här lilla embryot som i min huvud, mitt sädet, jag kallar det för grabben, grabbarna. Där var mitt liv då. Fram till den här sekunderna innan att så började helt plötsligt en bebis. Det tog en mikrosekund för att jag skulle gå från att det är inget barn från det kommer ut, eller det är inget barn från det blir bekräftat eller whatever, till att det blev en bebis. Det tog en mikrosekund för mig. Det går inte att förklara. Jag är känslosam och jag är helt och dit då, så det kan vara annorlunda för andra, men för mig var det så. Jag var inte beredd på att jag skulle få se den där bilden då. På en så här stor bebis då. Där man såg allt. Med mina näsa, öra, mun, händer. Och en fantastisk grej att vara med. Helt, det var din egen värld. Det var i himlen. Du flöt runder där inne och du tittade på Julia och tårarna började rinna och vi sträckte varandra till varandra och vi tog varandra i handen och vi smilade och det var verkligen så här, bara min fantasi i mitt huvud, det bara nu ska jag berätta för min pappa, min mamma, min syster, mina systrar, mina vänner, alla ska få reda på att Rogan ska be daddy. Allt det där hände i mitt huvud under de här få sekunderna då. Och det var bara som fucking bevis på att allting funkar, jag är rädd, jag ska ta nästa steg. Och så jävla glad. Från att vara den där killen som var fullt förberedd på missfall. Det är vanligt, det som kan hända. Jag var med att det är ett missfall än att det inte är ett missfall. Det är där jag byggde upp mitt försvarsposition i den här grejen då. Jag skulle vara förberedd för allt. För att det är det som jag har levt i de senaste 10 åren, på att vad som har hänt runt omkring. Det är många som har haft missfall och många som har berättat för mig. Men allt det där försvann på en mikrosekund. Och jag var en pappa. Jag har blivit pappa redan i vecka 11. Ja, jag låter det korkat, men jag, i mitt huvud alltså. Och det tog 30 sekunder och så började den här kvinnan vid sidan om oss hurkla sig. Men. Jag bara, vadå men? Ja, det här ser inte riktigt bra ut. Det ser inte bra ut, för jag ser min kid på skärmen där. Är baby, händer, huvud, öron, axlar, kläder, tog. Vad snackar de? Nej, men oj. Så börjar hon oja. Oja, kom igen, tomma ut röven. Jag måste sätta på ljud. Ja, då kan man visst ha ljud på den här staven också. Och hon börjar köra runt och typ, vad fan håller hon på mig? Nej, då har hon, den här kvinnan då, sett att man ser väldigt tydligt om hjärtat slår. Det visste inte jag. Fan ska jag veta det? Jag visste inte att jag skulle se en bild på en liten bebis då. Men man ser väldigt tydligt hjärtat när det flimrar som en diamant i den här skärmen. Och det var inget flimmer. Och det var inget ljud heller. Något hjärtslagsljud. Det var ju då som hon då här på sa att hon hittar inget hjärtslag. Hon hör inget hjärtslag.
Och det här ser inte bra ut. Det här var ju inte kul. Tyvärr så är det inget liv i fostret. Eller vad fan hon nu sa. Ingen aning. Vad snackar du om? Bebisen är ju där då. Jag ser den där. Vad är fan allting? Är du säker på detta här nu? Ja. Så mätte hon storleken och sa att förmodligen gått bort 1, 2, 3 dagar tidigare. Hjärtat slutar slå och whatever. Och hon sa att hon såg någonting vatten eller ryggen, att det var någonting som var fel. Jag lyssnade inte så jävla noga. Alltså, jag var i fucking mega monsterkaos i mitt huvud. Jag fattade ingenting. Jag var typ helt lost in space då. Jag kunde knappt titta på Julia. Jag fattade ingenting. Och hon bara, nej, jag är jätteledsen. Jag har inget liv i det här barnet. Ni har fått ett missfall. Som är väldigt vanligt. Men jag håller käften nu. Jag vet vad som är vanligt. Men just nu så vill jag inte höra det då. Så jag var med och tittade över nödutgången. Var är nödutgången? Kan man klättra ut här först? Kan jag gå härifrån? Det var mitt inne på ett köpcentrum, men det är i Oslo City då. Par dagar innan julafton när vi skulle berätta the big news. We are pregnant. Och all den här förberedelsen på att vad som är vanligt och inte vanligt bara försvann. Jag tror det handlar om att jag inte visste hur ett första tidigt utfall fungerar riktigt. Och att jag hade ingen aning om att jag skulle säga den här bilden då. Den här bilden jag hänger upp på. Och att man inte... Okej. Mitt drömscenario på ett första ultraljud hade varit följande. Så som vi gjorde vår tredje bebis. Man kommer in, man träffar en läkare. Läkaren, eller sjuksköterska, eller barnmorska, eller fan vad det heter. Hon berättar, hej hej och välkommen, idag ska vi göra ultraljud. Ja. Ja, man ska inte behöva dalta med vuxna människor. Men det kan man behöva göra. För vi har känslor vi också. Det är inte så jävla lätt. Och man är inte så jävla cool alltid. Jag skulle önska att det är så här. Hej, idag ska vi göra ett ultraljud. Yes, high five. All right, ni är medvetna att det finns en möjlighet och risk att det kan bli ett missfall här. För det är rätt så vanligt. Och så vill jag att ni har det i tankarna nu när vi gör det här. Okej, så man då, japp, det är tack för att du varnar oss, superbra. Då går vi vidare. Innan jag tar upp det här på storbildsfarmen där, 55, 60, 100 tum som vissa har, så ska jag först checka så allt står rätt till. Okej, så man då, japp, gör du det? Det låter ju smart att man först checkar. Om man har cancer innan man bara kastar upp den på skärmen utan man hinner reagera så då. Och så gör hon sin lilla kontroll och sin check då på det här. Att så allting står rätt till. Och skulle nu vara att det inte står rätt till. Så kan hon ju vara att nu är jag jätteledsen här och berätta att. Tyvärr så hittar jag inget hjärtslag. Eller jag ser ingen hjärtaktivitet. Eller jag hör inget hjärtslag. Eller där är någonting som indikerar på någonting. Så står dåligt till. Då kan man ju ta ett val om man vill se sin bebis på skärmen som sitter inprintat fortfarande idag på min hornhinna. Och ta det beslutet så man kan hantera den vyn av sitt döda barn då. För det är fortfarande, säg vad ni vill, men för mig var det mitt döda barn var på bild och det har jag fortfarande. Det är inte kul att se det då. Jag tycker inte det. Det handlar om mina känslor här, så att jag är fine där andra som är coola där ute, men jag är inte så cool. Och då kunde man ju valt att få se det eller inte se det, tycker jag. Eller om man säger, nu, oj,
Här är det dundrade på i 160 slag i minuten och här är det full aktivitet. Bling! Kastar upp det på skärmen och så kan vi få se det. Om man vill. Kan inte någon som vill se det heller i så tidigt skede, för det ser inte helt normalt ut. Det är ju lite så här alien-varning. No offense. Så att man skulle kunna få lov att ta det valet innan då, eller man skulle, men det kanske man kan få om man bara frågar efter det, men det är inte alltid man vet att man kan fråga. Det är inte, jag är inget proffs på det här då. Ni är proffs, läkare, om ni är någon som läkare att säga det. Ni borde, det är inte första gången ni kan ha haft en kille som bölar eller blir ledsen eller reagerar på detta då. Så ni kanske bara en liten så här möjlighet att kommunicera och ge alternativ till hur det här ska gå tillväga då. Så vi med den här informationen då, så fick Julia ge lite annan information om vilken husläkare att fastläge hon har. Och sen skulle vi bara gå därifrån då. Och det är skitkul. Nej. Genom hela det här köpcentret och vi sa inte ett ljud till varandra. Eller jag sa inte ljud till henne, hon kan säga lite varje. Jag kunde inte titta på Julia ens. Jag var så förbannat ledsen. Och vi skulle ner i bilen och sätta oss och köra hem. Och det var en twilight zone. Jag var bara helt lost i de här 15 minuterna till att komma hem. Vi kom hem i lägenheten och Julia sätter sig i soffan. Jag går in i sängen. Och jag bara kraschar totalt. Jag var bilden av den här bebisen som var i mina ögon. Minsta lilla glimt av Julia som också låg där och dull och ledsen. Gjorde bara saken värre. Jag grävde ner mig under kuddarna och jag bara tömde alla tårkanaler och tårreserver som jag har. Och det var en riktig jävla baseball bat i ansiktet grej det där. Och så det var de första reaktionerna efter det här. Vi fick reda på att vi hade fått ett missfall i vecka 11 plus. Så jag vet inte om man kan förbereda sig för det. Vissa människor kanske kan hantera det lättare. Men ja, det var jävligt, jävligt tufft. Och jag somnade och sov som ett stock och drömde och vaknade och bölade. Jag kunde inte hålla mig då. Det gick inte att hålla detta innanför. Och jag frågade Julia om jag kunde gå ut en runda. Bara för att jag måste gå och gå. Var det bara skit. Jag kunde inte kontrollera mina känslor. Det var verkligen så kaos. Jag har aldrig varit med något liknande. Inte ens när nära och kära gått bort eller dött. Så det var inte alls samma sak. För det där är next step in life. Att folk dör och gamla människor. Men det här var riktigt nästa. Men det som var värst. Det som var värst för mig var inte att vi hade fått ett missfall. Den värsta stunden. Jag minns det här så jävla hårt. Det var så stunden. Det var att jag hade så svårt att kommunicera med Julia. Jag hade så extremt svårt att prata med Julia. Jag ville inte prata om varför, hur, vad som ska göras. Vilka mediciner hon nu ska ta för att få ut det här fostret och kroppen. Hon ska pissa ut det. Jag ville inte prata om det. Det var så extremt i mitt huvud. Och allt för detaljerat för jag skulle kunna hantera det. Men den värsta stunden för mig var inte på sjukhuset eller första timmarna efteråt.
den värsta stunden var för mig första natten. När jag ligger där vaken, kan inte sova. Julia har precis somnat in, mer eller mindre, förmodligen. Kanske inte, jag har ingen aning. Hon låg bredvid mig och verkar som så. Och jag ligger där och tycker så jävla synd om mig själv. Att fan vad ledsen jag är, fan vad synd om det om mig. Så tittar jag bara på Julia då. Så bara, fy fan. Fy fan, att ligga där och ska sova och precis sett en bild på sin ofödda barn, döda barn i magen. Och det är inte så att det är en bild. Det är inte en bild, det är inte en data, det är inte mitt spel då. Det betyder ju att det ligger ett dött barn i magen på Julia. Det är nästa, det är shit alltså. Och då ska hon ligga där och sova med detta då. Hon ska ligga där och bära och sova med sitt döda barn i magen då. Och veta att det ligger där inne i magen och det är dött. Det där var... För mig var det helt bisarrt att... Att hon hanterar det. Vad fan hade det varit mig? Jag är fan för panik. Jag hade kraschat. Jag hade fått bli hemkört till mamma och ligga mammas knä. Och hon hade fått klappa mig på huvudet, som hon hade definitivt förmodligen gjort. Men Julia är benstark. Tuff, hård, cool. Lättelsen såklart. Och jag klarar inte av heller att prata med henne om det. För jag tänkte, om inte Julia har tänkt de här tankarna. Att nu ligger jag här med mitt döda barn i magen. Hon kanske inte tänker att det är. Förmodligen kan hon göra det. Men hon kan inte se det så bildligt eller så hemskt som jag gör. Och det kan inte jag berätta för henne. Kanske hon börjar se det så. Kanske hon mår ändå dåliga. Så jag måste ju hålla käften här, kände jag. Det kan vara jävligt fel. Det är mycket möjligt. Men jag känner att jag måste hålla käften här för att jag ska inte göra saken värre. Jag får ta mina känslor och så får jag prata med andra människor om det. Jag ringer mamma eller min syster Petra. Som är, eller min syster Sara. Pappa, mamma. Som är mina bästa vänner i livet. Och personer jag kan verkligen prata om allt. Jag väljer lite grann vem jag vill prata om olika saker. Men Julia klarar jag inte av att prata med dem. För att jag vill inte väcka andra fler tankar eller känslor i henne med än hon redan har. Jag försökte bara skydda henne från det då. Men det jag gjorde var att krascha mig själv. Och det var ett helvete. Varje jävla dag. Fram till dess att hon hade fått tagit de här tabletterna hon skulle göra för att. Det är någonting som jag hatar ordet för, att det är en spontan abort. Det är ingen abort. Eller ja, förmodligen är det det man gör, men jag tycker det är ett fucking dåligt ordval. Spontan abort. Det är ingen jävla spontan abort vi gjorde. Jag fick ett missfall och då är det hantering av missfall. Man tar tabletter för att sätta igång hela systemet som gör att man får kroppen att... stöta bort det här då. Vattnet går och fostret går ut naturliga vägen då. Man föder då på sätt och vis. Ja, det kan ta flera dagar, det kan ta ett par timmar. Och... Julia drog igång detta här två dagar efter tror jag då. Måndag, det var tror jag, lördag vi var testos. Och det tog bara ett par timmar. Jävulska timmar då. Men efter ett par timmar så var det over and done, ute ur systemet då. Och det var det precis som att när jag visste att Julia inte gick och bar på det här, vårt döda barn. Det var ute ur systemet, hon mådde bättre, hon smilade, hon sa att det känns mycket bättre, nu har jag mått dåligt. Då släppte lite grann den här paniken jag hade. Konstanta panik, gråtattackerna. Hysteri, gråtattackerna. Det var inte så här. Det var...
Det var panik. Det var exploderade med bilder och tankar och hur hon känner, vad hon har i sig. Och allt det där var kaos. Kaoset grev för mig att tänka att hon gick runt och bara på detta och skulle smila och gå på jobb och hon skulle göra det ena eller andra. Fan, klarar hon det? Jag tänkte, fan, det är helt sjukt. Så jävla fucking imponerande. Och fucking reser nu hatten av, ner på knäna. Brudar är jävligt stora, coola grejer. Jag blev så jävla imponerad. Och imponerad av alla andra kvinnor ute som har varit med om liknande eller varit med om varje. För att jag var fan om inte imponerande. Jag kanske hanterade det fel och kanske skulle prata med Julia. Och Julia skulle förmodligen kunna prata med, men jag skulle inte klara av att kunna prata med. Jag valde att göra det på mitt sätt och det kanske inte är så jävla rätt då. Men jag valde att prata med andra människor om mina känslor än prata med Julia. Jag bad Julia prata med andra än mig. För att jag inte orkade. För att jag vill inte ge henne nya tankar kanske som inte hon redan tänkte. Förmodligen är vi korkat då. Men, ja. Och sen är det där. Man ringde och man fick tips av vissa. Man missfäller jättevanligt. Det händer vanligt, så det är bara kriga vidare. Ja, inte tänkt på det. Det är hur normalt som helst. Jag vet att det är normalt med missfall. För fuck, inte jävla roligt för det. Det är som att säga att det är jävligt normalt att folk bryter benet. Men det gör ju fortfarande jävligt ont då. Så att... jag köpte inte den stödet att... jag vill inte ha en stöd. Jag ville berätta att vi har fått missfall. Jag är ledsen. Jag vill säga... okej, brorsan. Vi är här för dig om det är någonting. Vill du prata så gör vi det. Jag vill inte ha i det skedet klappen på axeln och säga att det är inget vanligt, det är jättevanligt. För det visste jag. Jag ville bara berätta det för mina nära och kära. Och veta att de är där för mig om jag behöver stöd. Så det är så jag hanterade. Det sa inte jag att det är rätt eller fel. Eller det är mitt sätt. Men vi tog den. Vi hanterade på vårt sätt. Vi kom tillbaka starkare än någonsin. Vi lärde känna oss ännu mer. Maj och Julia. Vi började prata om hur vi hanterar våra känslor annorlunda. Vi respekterar att Julia vill prata mycket. Hon vill analysera, detaljera, undra, fråga, tecken, tänka, googla, tape, kolla bilder. Jag är inte intresserad av det. Jag är för känslig för det. Nu vet vi nu, jag och Julia, att vi pratar vissa känslogrejer, inte med varandra, vi pratar det med andra. Därför vi har vänner som vi älskar och familj som vi älskar. Och använder dem till dem och grejerna också, inte bara träna och ha kul. Vi använder dem för att prata om våra känslor. Men genom att söka hjälp, och jag har sagt det genom min skada och allting. Välj rätt person som kan hjälpa dig i den stunden ni är just där och då. Och det är inte alltid man får ta allting med din flickvän. För det kan vara bättre ibland att ta det med en polare eller en tjejkompis eller en mamma eller en syster. Eller ett professionell hjälp, psykolog eller liknande. Så det var lite... osensurerad bekännelse om missfallet som jag och Julia... råka ut för. Två missfall, men det ena missfallet som var lite jävligare än andra. Men det är inget farligt då. Det är vanligt, absolut. Men förbered er på att det är det. Och välj hur ni vill ha ert första utdrag. Hur ni vill att läkarna ska berätta det för er. Och ni kan välja att ta bort tv-skärmen. Det gör jag fortfarande. Fortfarande idag. Jag vill ha nu, även om det är pretty safe, så vill inte jag se skärmen från läkaren och säga att det är okej. Så du har möjlighet att korrigera det lite grann. Men det var bara tydligt när du kommer in genom dörren. Tjena, tjena, jag är känslig. Jag skulle vilja ha det på detta sättet. Och så no worries, inga problem. De är superduktiga och supersnälla. Så med det sagt så tackar jag för er som lyssnar. Och... kom gärna med inspel om ni vill, positivt, negativt. Jag tål det.
bara skriv en kommentar eller direktmeddelande, whatever. Och håll er friska och håll er glada där ute, håll er positiva. Och med det sagt så säger jag Roger is out. Här från vår nya lägenhet på Värdefjäll. Kom gärna på besök oss. Vi gillar det. Tack för att ni lyssnade.